här lyfterna vi gör nu. Ja. Om det är någonting som är nervös så är det här. Jo, jag har lyft ner en sån här redan nu på morgon. Och det är precis vad maskin klarar av det här. De väger 5,7 ton de här. Och jag kan säga så här, det var... Ja, det var... Kan jag säga. Vi har fått ner två, en sån här och en mindre. Den mindre väger 3,7 ton eller 3,2 tror jag var. Men de här är alltså det... Det här är en sån här gång där man har bälte på sig. Men nu är er... Nu har jag precis allt vad maskin kan ge i styrka. Och jag ska ut över kanten. Så det här är jag. Det är inget roligt kan jag säga. Det är nervigt nu. Kanten kan ge sig den då. När det blir så här. Första lyft jag gjorde med mittersta brunnen. Jag tog ett kort här. Ja, jag har filmkameran på den här gången. Jag höll på att säga det att när jag löpt första brunnen här. Och då sa jag det att då satt arbetskollegan och kollade bort. Ja, det vi håller på med här att vi håller på åt en kund och vi ska gräva ner, vi har ju grävt. Vi ska ner med de här oljeavskiljarna. Först är det slamavskiljare, så är det avskiljare för oljan och så är det samlingsbrunnen på slutet. Och de har en befintlig anläggning idag. Men det de har ju en tvätthall här inne och det är tanken att det ska bli en ny tvätthall och den befintliga tvätthallen ska ersättas
utökad verkstad, om jag förstår det hela rätt. Och det blir en ny tvätthall åt det hållet. Och då ska det vattnet gå in här. Sen, när det börjar bli dags. Så det här är i förberedande syfte. Gropen här från befintlig mark här ner till våran färdiga bädd med 016 där nere är 3 meter och 3,40 ungefär. De här kolosserna, de här stora, de väger 5,7 ton. Så det är några rediga pjäsar. Det finns säkert större, men det här är det största jag har satt. Det var... jag håller på att städa rent lite grann från det... det här blötaste materialet, det är så jäkla blött, för det har regnat. Det kom en jäkla störtskur i fredags förra veckan, det är måndag idag. Och... så har det regnat i söndags, så spöregnar det nu på morgon, och det håller på så här till och från. När jag satt den där första och den första brunn där, den stora mitten, så var det ju jävligt nervigt. Dels så orkar ju maskin nästan inte lyfta dem. Och sen visste vi ju inte, och sen skulle vi så långt ut så det stod en liten bit över kanten. Så första lyftet där var ju jäkligt nervigt. Jag brukar säga, alltså kollegan där nere sa att när han satt han i bilen, är du inte man nog, sa han, att göra det där? Nej, sa jag, det är jag faktiskt inte. Det var ett sånt där lyft där man gör ju en ungefärlig uppfattning om hur man tycker att det ser ut, hur det känns. Och ja, det får fan vara så, jag kommer inte åt om det. Avståndet känns, det känns som att det skulle kunna gå. Men samtidigt så är det vad maskin klarar av att lyfta, hur högt och hur långt ut, och då har, alltså det är precis på gränsen. Och när det är så där tungt, då kan det hända saker väldigt fort. När man är på gränsen och håller på. Nu hade jag nog lite grann till godo, men jag kan säga att det var fan inte mycket eller. Jag vill inte göra någon mer sån här lyft inom någon snar framtid, eller inte när det ser ut som det. Och sen vet man inte heller hur kanten är, för den kan ju ge sig lite grann den också. Och när man har 5,7 ton, vad var vi ut då? 4 meter ut, en halv meter till längre ut, då börjar maskin sådär. Så det var på gränsen. Och så nu över ett sånt här hål. Ja, det var, ja, vi hade en lastmaskin här, en L60, skulle lasta av från trailern. Den klarade inte av det. En L70 hade nog klarat av det, för den är lite tyngre. Spännande, kan man nästan säga. Usch. Vi ska återfylla de här. Återfylla runt de här. Tills vi kommer upp till alla in- och utlopp. Och det är avluftningar. Och sen är det el. Och sen är det lite grejer vi ska hålla på och proppa. Sen ska vi sätta en tillsynsbrunn innan inloppet på den första brunnen. Oj, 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 oj. Mycket spännande var det.
lagt stamledningen från sista brunn till den befintliga brunnen så för utlopp. Har precis varit ute och packa. Nu ska vi skyddsfylla det här. Och sen ska vi börja återfylla den här biten. Thank you.
här biten av schakten så de som håller hus här får lite mer plats att arbeta på. Lite grann så kan man lyfta ner paddan, eller kan han köra över paddan dit sen. Får inte plats med den här skopan heller.
Thank you, man.
här på kvällssidan efter sex. Håller på och lägger ut de massorna vi har, för det ska regna under natten. Och då kommer de här massorna inte kunna gå att använda. Alltså för att det är tid vi har lagt ner på att köra, lasta upp det, köra hit det. Inte ska bli förgäves, så håller jag på och lägger ut det nu. Det här sista som är kvar. Kände liksom räckvidden. Det här var ju liksom omänskligt långt år för en stackars grävmaskinist som inte hade suttit i såna här grejer. Så det var lite skrämmande och ändå häftigt lite grann. Men nu är det ju som vana. Nu är det ju istället så här att ibland så räcker inte med. Jag kan sakna med den här är att jag skulle vilja sitta längre upp. Jag skulle vilja kunna få ner axlarna längre. Lite upp nu. Jag får lägga ut det här och packa på det. Tanken är att kunna lägga igen det här hålet till höger om spolbrunnen här, tillsynsbrunn. För att kunna gå in här imorgon och gräva upp ventilationen till väggen. Den lilla 2,5 meter som är kvar där.
faktiskt gå ut och packa på den där nu. Och så lägga ut resterande där också, så ska jag faktiskt göra. Så jag drar ihop det här lite grann så det brer ut oss så himla mycket här nu när vi bara har ett litet mindre hål. Det är bra att få in lite arbetstimmar också. Så länge här. Men vi har ju fått ner allting. Allting är i backen. Det är synd att det jäkla regnet kom som ställde till ett elände här på marken runt omkring. Men annars har vi fått ner det som ska ner. Elektrikern ska komma och göra sin entré. Det enda jag tänker på just nu när jag ser distansen där på väggen är att det kanske skulle suttit tre distanser för de här brunnarna också på väggen. Men vi har inte fått några. Annars får man väl... Det där är ju bara för inspektionsbrunnen som ligger där som är... Som man kan missa då. Om man skulle eventuellt lägga över snö eller någonting då så vet man var den där är någonstans. Eller grusar över den. De där är väl lite svårare att missa. Tanken är nu att vi väntar på schaktmassor så att vi kan få fylla det som är... Och sen lägga på krossmaterialet som vi har här. Och försöka få lite fall ifrån brunnarna också. Men det börjar ta sig här. Tänk att den här gropen som var så jäkla djup tidigare. Inte är riktigt lika djup nu. Skönt. Ja, det är ett tag till tills de där massorna dyker upp. Det kommer lite regn här igen. Typ ösregn. Och lägger ut det sista 016 här nu. Visst hade det varit skönt om vi kunde vänta kanske 25 minuter till så har vi blivit klar här. Om 016 räcker det vill säga. Thank you.
det börjar regna lite nu. Nu kommer han nog gå i sig, tror jag. Sista dagen före semester. Nej, han är glad ändå, han. Det är arbetsmoral det där. Nej, fy fan, stackare. Nu börjar det vräka ner. Så där, då var det jobbet färdigt. Jag tycker att man kan vara rätt nöjd med det här. Vi har ett lagomt fall ut. Det rinner bort ifrån brunnarna. Ja, men det var ett bra projekt. Det har varit lite kämpigt med allt regn som kom, va? Men annars så får vi säga att vi är nöjd. De befintliga avskiljarna som då är här då. De två, den och sen en brunn längst bort där, det är ju då den befintliga spillledningen som går bort längre ner sen. Och jag har försökt så gott det går att försöka få dem i linje, men de här två sista brunnarna som är här, de sitter ju inte riktigt rakt. Det är lite svårt för man har den här brunnen att utgå ifrån och så kollar man bortåt så ligger våra brunnar i linje. Men här, den här, men sen de här två som de har satt här, de sticker iväg lite grann och så kommer våra rakt igen. Hyfsat. Nej, men det ser väl okej ut tycker jag. Övervakningskameror. Överallt, därför ställer han här. Nej, men jag är nöjd så där. Det var några stora klunsar att få ner. Utan lockerna på de här stora. De här stora vägen är 5,7 ton. Utan lockerna. Och jag vet inte vad lock allt med de där stora lockerna på, vad de kan ha vägt också. Att kanske måste nästan ha varit det stora locket, måste ha vägt 1,5 ton. Och sen lite små ringar och grejer. Undrar om de pratar om 7 ton sammanlagt. För en. Ja, för en av de här stora då. Så den är stor, den är stor och sen den där lilla. Ja, nej men då så. Det var den arbetsveckan det. Mycket vatten i den här stora gropen. Hur många kubik tror du att det är i den här gropen nu? 3 kubik? Ja, det var ganska mycket det där. Det rinner rätt bra ändå.